Vad är det här? Kaffe. Ja. Ja, det är till dig. Varsågod. Till mig? Kaffe? Kaffe? Du dricker väl kaffe? Ja, men varför kommer du med kaffe till mig? Ja, vadå varför? För att vara snäll. Varför? Vadå varför? Ja, men varför skulle du komma med kaffe till mig för det? För att vara snäll. Tror du ljuger? Va? Sluta nu. Jag ska inte ha. Nu har jag kommit med kaffe till dig. Va? Då kan väl du dricka den koppen, eller hur? Va, du dricker väl kaffe? Ja, det är fan klart att jag dricker kaffe. Men jag ska inte ha. Ta kaffet. Jag tycker det här känns misstänksamt. Misstänksamt? Herregud. Men varför skulle du ge mig en kopp kaffe? För att vara snäll! Nej, tack. Det här gör du ju inte för att vara snäll. Det är ju, du har ju något tydligt motiv. Motiv? Vad exakt för motiv skulle jag ha att ge dig kaffe? Ja, men exakt. Så då erkänner du? Vadå erkänner? Ja, men att du inte har någon tydlig anledning till varför skulle du ge mig kaffe? Ta kaffe. Jo, men ta. Jag vill inte ha. Men, ta kaffekopp, helvete! Du är sjuk i huvudet. Vem fan måste det som är sjuk i huvudet egentligen? Va? Här kommer jag hämta kaffe och försöka vara snäll. Varför kan inte du låta mig vara snäll? Men inte för att du har någon agenda. Det ser man ju på dig. Alltså, det ser man på mig. Fy fan vad du är fördomsfull. Kaffehater. Rasist är du också. Men herregud, det är ju supervit. Ja, du hatar uppenbarligen kaffe. Nej, jag hatar dig! Hatar du mig? Kanske jag gör. Varför det? Vad har jag gjort dig? Nej, men du är sjuk i huvudet. Alltså, det är du som tydligt vill ha någonting av mig. Och vadå? Jag vet inte, det är du som konspirerar med kaffe. Du kan ju inte hata mig för någonting som jag inte har gjort. Men du kom med kaffet! Släpp kaffet. Hur ska jag kunna släppa kaffet, va? Va? Alltså, vad vill du ha av mig, va? Nej, men vänta, förlåt. Det här blev jättetokigt. Jag vet inte hur vi hamnade här. Jag tänkte bara hämta en kopp kaffe för att vara snäll. Vi kan väl vara vänner? Tänker du ta tillbaka koppen? Aldrig! Nej, just det! Det var en gåva! Ja, kaffegåva! Har du någonsin hört talas om begreppet kaffegåva? Ska vi hitta nästa person?